Mikael Roma, Frölunda-jänten som sänker Leksand. Han spelade ju där så sent som i fjol. Han har kramats om av varenda leksing. Är inte det här jäkligt vackert med idrott? Jag blir lite... Jag tycker det här är så fint. När det är match, då smäller det där ute. Då är det stenhårt. Men efter matchen, då ger man varandra en kram. Grattis! Jag tycker det här är så jävla vackert.